Ursäkta. Tror att jag har fått veta att Elsie Moström var min biologiska mamma. Vem är du? Han sa att en Frans Ringholm hade skrivit till honom och sagt att mamma var hans mamma också. Varför har hon aldrig berättat? Hur kan man lämna bort sitt barn och aldrig mer prata om det? Det här är Hans Olavsen. Han har flytt från Grini. Vad var det som hände? Det vill du inte veta. Jo, jag vill nog det. Halt! Hände hårt! Jag undrar om du känner till en Hans Olavsen. Han var vakt där. Ett av nazist-svinen. Varför tar du sig? Jag tar sig. Aldrig berätta det här för någon. Ge mig pistolen.